Hallå! Jag har faktiskt varit i Engelberg flera gånger, men jag har aldrig varit här för att åka skidor. Så... Vad har du gjort här? Nej, men jag har varit här och filmat skidåkning, men då har det varit med på premisserna. Okej, vi åker dit där någon annan tycker. Och nu, det ska jag väl i och för sig göra också, men nu är jag här för att åka skidor. Jag har träffat upp med Marcus. Ja, och Fabian och hans tvillingbror. Ja, vi ska åka skidor, det är planen. Får vi se vad som händer. Jag kom på och glömde att säga, det här är ju experiment. Jag ska bara filma med saker som får plats i ryggsäcken när man åker skidor. Med så små kameror som möjligt så att det fortfarande är kul att åka med en kamera i ryggsäck. Typ GoPro, telefonen och en pytteliten drönare. Allt ska få plats i den här lilla ryggsäcken som är 13 liter. Och då spade, sond, en Mavic Air, en GoPro 8 och en GoPro Max. Ett extra batteri. Så allting väger typ under 1 kilo. Ja, det blir spännande. Ja, vi har tappat Fabian för han skulle taktikkissa, sa han. Men det var inte så mycket taktik i det, för nu stängde de grinden här. Så Fabian kommer inte komma med liften, kanske. Hej då Fabian. Hej då Fabian. Där uppe. Liften åker ner och hämtar Fabian nu. Där är han. Det var ju en jävla chansning. Ja, jag trodde att ni hade åkt ner, så jag knäppte ju på mig skidor och började åka ner mot liften där. Jag visste inte att det gick upp en till. Har du tagit på dig en reseledarroll nu? Jag vet inte. Jag får lägga ner. Där borta är Åreskutan. Var har vi Duved? Ja, Duved. Det är nog där någonstans. Där borta. Där borta bor Reine Barkred i Duved. Okej. Okay. Det här ser ut som Åreförare. Nice. Lite slaget. Va? Wow. Mina ben kommer bli trötta idag, känner jag. Ja, fan. Vad tycker du om föret, Fabian? Ja, det är väl som vilken dag i året som helst i april innan 12. Alltså, jävla ont i fötterna. Det slår så hårt i fötterna så jag måste vila. Så det känns som att det är någon som håller på eldar under mina fotsula just nu. Jag ligger i säkrat friläge för fötterna. Det är halt så man kan glida ner om man börjar frilägga sig själv. Känns som ett ganska stabilt lager här. Det var ju skönt att det var fler som hade ont i fötterna. Jag är bara såhär, har jag slöat så mycket hela säsongen så inte någon jävel som får ont i fötterna. Jag trodde det bara var jag. Och alla åkte och krigade på och bara, jag är hardcore, jag kör hela åket i ett åk, inte någon vila. Kan liksom knacka fast skidorna. Ja, Fabian, antingen så tycker han det är kul eller så låtsas han som att det är kul. Jag är så redo. Pointar. Juhu! Ska vara radikal och hoppa över den här. Wow. Det är en kombo. Mina fötter liksom sladdrar omkring i lite mjuka pjäxor. Jag kan säga att dina skidor fladdrar ganska hårt också när man ser hur du kommer ner. Man kan säga här, du har bommat vibrationstempret. Ja. Tusen studsiga fallhöjd kan man säga att det var. Nu kan det vara så att vi kommer få knädjup. Det kan ha blåst in från Sahara kanske. Ja, den här tror jag åt. Ja, den här är lugn liksom. Ja. Den här åker du bara in i. Här är de här rännarna. Ja. Där har du ju flaskhalsrännan som du kan åka ner i. Teståka, reka en liten ränna där. Är du hundersäker om vi kollar på det här nu? Alltså, jag är 105 säker. Jag är 97. Jag är 99 säker. Så Fabian säger alltså att Mackans skidor som är längre, som också är 105, är 107. Jag säger att headcore 105 är 180 cm lång är 105 breda. 189 cm lång, de är 107 breda. Och de som är, om de har en kortare längd så tror jag att den är smalare än 105 också. Jaha. Men har vi ett måttan? Ja, vi kan väl ställa skidorna bara bredvid dem, varandra. Men knäpp av dig skidan nu kan vi kolla. Kom igen då, Fegit. Jag har ju en forskare. Klickar ur den nu. Ja, då är det på. Nej, men vänta nu, Alström, det här är jättesvårt för du har ju blockerat mitt. Ja, men det står det 107 på dem där under. Nej. Nej, det ska ju stå här, men Macka har ju monterat +3 så att plattan här är i vägen. Det var ju tråkigt. Men vi kan ju lägga dem bredvid mina skidor där uppe. Jättekonstigt att göra det här i listan. Okay, jag trycker.
Eller? Lite bredare. Ja, det här är någon skillnad på. Hur gör vi med de här skillnaderna nu? Det är i alla fall så här, grabbar, att hålla på och leka i liften, det är ingenting som vi supportar, så ni två kan, ja. Ska vi klicka på den i liften också? Ja. Går det? Ja, men ja. Och jävlar, det här känns som en dålig idé. Tack för att vi inte har folk under. Så. Jävlar. Nej. Där har ni. Nej, lite höger. Där, tryck. Så då. Nej, klart. Då ska vi in på en god fika här. Det här är The True Mögelund. Är det Mögelund med dig? Ja. Jag äter Snickers. Du kan ju bara fräscha upp lite så här efter en kaffe. Ska du på dejt? Ska ni åka någon smal skit? Nej, vilken vill du köra, Fabian? Den smalaste som finns, eller som funkar. Måste man pointa den? Är den så smal? Smala måste du pointa i slutet. Ska vi börja med den breda och kanske man kan ta den smala sen? Ja, jag tror vi börjar med den breda. Det här ser nice ut! Ska vi köra på den här? Ja. Oh no! Men den bara klickar ju! Där kommer Fabian! Där kommer! Alltså det är helt sjuka berg här. Man blir sugen på att klättra typ överallt. Nu har jag ingen aning om hur svårt det är att klättra just här, men någon gång vill jag klättra lite mer alpint. Jag klättrar egentligen bara sportklättring, men man blir nyfiken på att testa. Eller åka den där kolaren någon gång kanske? Men det ser ball ut. Måste bara hitta någon att göra det med. Ja, det var första dagen här i Engelberg. Det var ju kanske inte de förhållanden man hoppades på, men det ska komma snö till senare i veckan, så jag ser fram emot att se Engelbergs snöiga sida också. Allt det här är filmat på GoPro, mer eller mindre, så det är ett experiment. Så får vi se om det funkar. Det menar inte ska vara rough och gestalta en vanlig dag på berget. Lämna gärna en kommentar och berätta vad du skulle vilja se mer om eller få veta mer om. Det kanske är någon kamera du undrar över. Så skriv gärna vad du, och berätta vad du tycker om det här. Hejdå!